Måndag. Jag blev klar med storyn till Big Con i fredags. Så att nu är det clean up. Tyvärr finns det ingen chapter select så att vi måste börja om från början. Nu följer jag en, jag hittade, ja, både utvecklarna själva har ju en hint. Hint och hjälp för alla trophies i spelet. Men bara i textform. Jag såg att Steam, på deras Steam-sida så har någon gjort en bildguide över alla, ja, typ collectibles och grejer. Så vi ska först och främst döda Game Progress. Det är vissa saker som händer över flera dagar som vi måste hålla koll på. Men det finns även några trophies specifikt bara för den dagen. Ett är att man ska kolla. Nej, det får vi inte göra. Då går vi in i videostore. Så vi kommer bara försöka trycka bort. Stay in your hall. Ja, hon pratar med den där. När kommer han fram? Så. Först och främst finns det en väska här. Koden till den här får man tydligen genom att gå in på deras Discord och gå in i någon kanal som heter Prank Call. Där får man reda på den. Men den är i alla fall 4, 5, 2,
Have you seen the shoes you respond? The shoes fly like eagles at midnight. What? Jag har för mig att det var någonting man skulle göra. Göra med den där skon. Hur som helst, nu tror jag att vi kan kolla här. Man ska kolla på den här bilden och se att det är de här fyra. Frukterna, om man ska säga. Då ska man gå in här. Och ska man ta dem i den ordningen. Att inte mässa upp så. Grape, apple, orange, lime, banan, melon, kiwi och citron. Så. Då ska vi se. Vad jag har mer att göra. Nu tar jag bara någon random, men det här är på nästa bana. Eller... ja. Nu ska vi se, Joker har vi redan tagit. Ja. Big Sneak, ja. Men den... The Big Sneak, den har vi börjat på. The Tape Never Lies. Den har vi gjort. Best Friend Shuffle. Den har också gjort. The Film Buff har vi gjort. Gambit har vi gjort. Last Meal Birthday, men det verkar vara på sista banan. I alla fall stickers. Vi har en var här. En är i store. Eller ja, här. En här borta. Yes. Och en här. Då har vi dem. Mm.
Ja, vad vi skulle göra nu för att... Ja, glass var det väl. Prata med glass. Först, hej Toa och tack för sub, Empress. Tråkigt att du är sjukskriven. Är det fortfarande ischen, eller? Hur mår du? Hur är allt med Toa? Go for a walk around town. Ska vi bara prata med lite folk, eller? Lördag söndag. Såg Blind Guardian. Riktigt nöjd. Ja, nu kom han. Glass där. Tog lite sovmorgon i morse. Sova i sin egen säng. Även om det var bara en natt borta, men ändå. Ja. Värre igår och en akut inflammation på balansnerven. Aj. Ja, då är det lätt att saker börjar snurra, har jag hört. Faktiskt. Men ordinationen är bara vila. Det är det som är grejen. Just att du är... Bli ompysslad i alla fall. Det är alltid gött. Kortison, okej. Okej. Ja, men då är det bra att du kan... Kan vara hos Päronen. Steal a bus ticket. Okej. Någon här hade en bus ticket. Bussen i och för sig. Och vi är redan klar med spelet. Men jag håller på att spela det en gång till för cleanup. Ta mer trophies.
För jag har väl inte snott bussbiljetten. Ja, men vart var de? Var de här inne kanske? Really? I don't know. Den där. Så det blir lurk. Absolut. Förhoppningsvis blir det nytt spel. Idag också. Förhoppningsvis hinner jag göra all cleanup i där idag. Jag har två paket att hämta ut på den också. Så att jag funderar på hämta ut det på lunchen. Jolly good show. Yeah. Yes. Haha. Well. Sneak back into your room. Okej, då ska vi göra det där. Really? Huh? All right. What? Då är vi på nästa bana. Snart är vi på nästa bana. Det var en massa text här först. Yes. Så. Om det är något. Ja, just det. Vi har en trofé att tänka på här också. Då ska vi se. Vad är jag ska göra här?
Mm, här fanns ju telefon. Här finns en telefon, ja. Phone the weird shoe guy. Shoes fly like eagles at midnight. Yeah. But yikes. Då är vi ett steg närmare med den trofén. Nästa steg i den är på tåget. Så där är vi inte riktigt än. En golden burblå, ser burblå locations, okej. Okay. Ja, eller först ska vi hämta stickers, kan vi hämta också. Hämta stickers. Här är en. Nästa bild är här uppe någonstans. Där var en. Här behöver en kod. Jag vet inte hur man får tag på den här koden, men guiden har ju koden. Vi kommer med den. Du kom ju fram där helt plötsligt. After getting golden Burblo, Big Daddy appears for the first time. Give Burblo to him. Okay. What? Yeah. Huh?
Yes. Nästa är på tåget i den där kedjan. Ah. Det är så mycket att tänka på. Nej. Här har det varit. Ja, men vi ska vara här. Det här borta var det någonting. Nej. Ja, då vi. Sticky fingers. Urblus. Då ska vi se så att vi inte har glömt något. Nästa skogrejen är i tåget. Hon här är Big Daddy är också tåget. Burble Wizard, vart är den? I must be kicked off train, okej. Okay. Så vi måste bli utsparkade från tåget. Jag tror vi är klara här, eller ja. Jag vet inte om något mer vi ska göra här. Okay. Huh?
en förbjälld story. Måste jag göra någonting först när jag kan ta stickers här. Ska vara en sticker här. Där var det en sticker i alla fall. Ah, cheese. Har jag missat cheese? Discreetly stranger. Nej, den börjar här. Ja, absolut. Toa, lycka till.
Guldgrejen ska det vara en sticker här. Ah, just det, de var inte där riktigt. Mm-hmm. Det är här. What? Yeah. Okay. Could ya? Yeah. So. Okay, credit only. Här är en kod som jag inte har någon aning om att ta på. Jag ska bara fixa med diskmaskinen. Så tillbaka, då ska vi se vad det är för kod här. Profo! X
var en sticker eller vad. Stickers. Eller var det någon här som hade en credit card förresten? Four times the longest, okej. Okay. Det fick vi den i alla fall. Kanske inte fixa mer med det här. Jo, helt är väl mening. Vi har grejer kvar att göra. Så. Langus. Market Smurge. Rising. Lorgus Quadruco. Lorgo. Unseeking knife trade in salt. Så, fick vi den. Vilken med det? Bomb. Okej, det är stickers. Stickers. Sista banan, den... Ja, jag vet inte. Ja, tjo har vi kvar här också, ja. Okej. Tjo. The big sneak. Vart var vi? Oh, please. Den var ju här borta. Ja.
Varför får ingen sticker här? Delen klar. Då den delen klar. Och nu sticker här någonstans. Där en sticker. Här, jag vet inte om vi behöver öppna den, men... Tre, två, två. Nu. Nästa del är en annan stad. Vi ska bli utslängd från tåget, det är en viktig grej. Och ska vi hitta alla stickers. Inte den sista. Och bilden är den här. Vad säger... Seat across from the cow kid's mom. Okej. Okay. En anledning var min sticker här. Ja. Visst. Vi ska bli utslängda från där i alla fall. Obviously. Som var där i. Och då ska vi tydligen tillbaka till det här är ju Big Daddy. Haha! Rad!
Så. Då är vi klar här. Då är det ingen mer här vad jag vet. Jag vet inte vilken jag tror på det som kommer näst, men vi tar någon random. Då ska vi The Squeaky Stranger börjar vi med. Meet the girl again in Las Venganza, hidden behind the wall faces between the big steel thrift store and the pawn shop. Då ska vi se, kan vi göra till fortsättningen på Big Sneak. Jag tror det är väl här. Find Shoe Guy inside the lands and talk to him, so he asks you to rob Sneaky T's apartment in Rust Springs and bring him her shoes. Jag fick veta koden var 4503 tror jag han ser. 5403, nästan. Gömd någonstans. Okay. Där. Big Sneak.
Då har vi en mindre tro på att tänka på rent. Ja, jag har ingen aning vilken av de här som kommer först. The three kids in a trench coat. Talk to upset dad first. How you doing? What? What? Okay. Then Big Daddy appears. Bring stressed Burblo to Big Daddy. Okej. Okay. Då ska vi se, vart är Burblo? Lite oklart. Ja, okej, okay, här. Jag måste gå på den här sidan, tror jag. Och sen gå till Big Daddy. Hallå? All right. Yes. Wow. Yes. All right. Så, då är vi ett steg närmare där. Och nästa del i den här kedjan är när man kommer tillbaka till Las Vegas. Så det är en bit bort. Okej, så. Squeaky Stranger är i öknen. Ja, nu är det bara att leta Vickers här då. Jag tror en var här. Om jag förstår bilden rätt. Ja, inte den här, men de är någon sån här palm någonstans. Där ja. Så en vid Eiffeltornet, så den är ju här. North West. Det måste ju vara den här de menar.
Det var väl tre. Då har vi en vid bilarna och en vid pawn shop. Yes. Och de är väl båda här borta. Hej! Bilarna, vart för bilarna var det? Klar med allting här. Då är det bara att bli klar med den här dagen. Jag tror man kan köpa sig. Köpa sig fri. No. Några pengar. Så slipper man gå och göra allt. Så att jag vi kan då springa till till Ted så fixar han allt. Får man stå här. Vi måste göra vissa saker. Jag tror att vi har kvar 6 stycken. Så att vi närmar oss
närmar oss. Yep. Rad. Hmm. What? Oh, hmm. Cool. Uh-huh. Yikes. Oh. Ja, det tycker jag absolut att vi borde bli. Vi borde bli klar idag, kan jag tycka. Två. Okej. Det är inget som har körkort. Vi hittar 5 körkort. Hitta stjäla 5 körkort. What? All right. Hey. Okay. Fortfarande bara 2 körkort. Skitsiga. Ah, nice. 4. Anyway. Sorry. 5, äntligen. De var alla i närheten.
Så. Okej. Pratar vi med Ted. Måste bara följa efter den här. Duden. Vi måste få mer information innan vi kan göra något. Kan vi ta oss till nästa sektion.
Det här. Yeah, that's it. What? We kids är väl när man kommer tillbaka till staden precis. Squeaky Stranger. Än nu. Eller då var det en till. Det finns väl inga collectibles här förresten. Jo, det gjorde det. Till jag kolla. Nej, men nu är det bara... What? What? Huh? Två, tre, fyra, fem, sex, sju. Så, komma tillbaka. Yes. Yeah. What?
Like what? Come on. Mm-hmm. Yeah. Okay. Mm-hmm. All right. So. I don't know about that. So. I got my eye on you. Mm-hmm. Hey. I don't know. About that. Well, maybe. Aw. Yeah. You know. Aw. What? Yo. Uh huh. What? Aw. So. I've got my eye on you. Okay. Mm-hmm. I don't know about that. Yeah. Got my eye on you. No, stop it. Here. Ja, då är vi tillbaka här. Då ska vi hitta åt hon. Vart är vi någonstans? Här. Hon står... Här, den här har jag hittat henne en gång. Så, sista ställen är ju i, där vi är tillbaka i hemstaden. Ska det bli three kids in a trench coat, då ska vi hitåt. Talk to upset dad first. All right. Well, anyway. Then big dad appears. Bring disco broccoli to him. See Burblu location. Okay, Burblu location. Så jag fick trycka flera gånger. Okej, stickers är lite all over the place. Det är en här inne. Ska jag även hitta åt Big Daddy här, herrarna. Så, det var den gjord. Nästa är i kasinot. Yes. Get out of here.
Där är du. I guess. Där är du. Där är en kvar, den tror jag här inne. Nej, fel. Fel hotell. Då tror jag att det inte är någon mer kvar. Wiki Stranger är på sista banan. Rekid sina trenchcoat är på nästa bana. The Giant Lock of Horn. Jag hoppas att jag inte har misslyckats, men den är också på eller i kasinot, precis. Så att det borde vara lugnt. Inte kolla vad vi ska göra. What? But... Rad. Well, yep. Jag får inte kolla min notesbok. No way. What? All right. What? I'd love it if you. Huh? Be so nice. Huh? Okay. Yeah. Nu. Got to do. Check in with Esme after I get my stuff. No.
Var är Esme? All right. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. What? Oh. No way. Jag måste göra en suit, vet jag ju, men... Jag kommer inte ihåg hur jag fick... Eller det var ju där inne, men... Jag får hitta ett som är först. Vi är väldigt nära slutet på det här, hittar hur jag tar mig vidare. Vart står Esme? Klar med det här och sen tar vi lunch. Vi är nära. Där! Yeah. Wow. Wow. Huh? Well. Yeah. Need to convince Sam to let me go. Ja, oh, just det. Huh? Ja, det var... Vi lyssnade en massa. Would it be possible? Really? Huh? Just this once? Really? Jag vet inte hur mycket det är man måste tjuvlyssna, men vi gör väl så mycket som möjligt.
sen har gått runt. Jag tror han har gjort typ nu. Really? What? Go for it. Anyway, what? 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 Yeah. Yes. Yikes. Get the key card. Oh. Ally behind the theater. Hey. Vart menar de? Fancy clothes. Fancy suit. Var inte här. Ja, där. Cool. What? Cool. Just det. Ja, kolla in här. Door codes. Ja, rita. In the casino, go to the kitchen. Vi var aldrig i kitchen på min förra sida av spelen. Det är tydligen till köket. Okej. Okay. Talk to the children. Bla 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 bla. Orkar inte lyssna på vad ni säger. Ja, jag tror att nästa steg är när man åker hiss upp. Helt enkelt. Men vi har även Giant Block
form. Aha. Vi måste först ha tusen riksdaler. Form mask. No way. Oof. Rad. Okay. Cool. All right. Woo. Så. Fick vi den trofén gjort. Vad vill jag göra? Ja, vi kan ta av oss den där masken i alla fall. Vi vill ha stickers. Stickers vill vi ha. Och lack. Inget. Ja, en har vi tagit, en är här. En är här. Och två stycken är när man åker hiss upp. Okej, de kan vi inte ta. Collector's items. En var ju där. En är. Här. En där. Och. Här borta. Nej, inte här. Här då, här. Då har vi alla dem. Vi har alla utom två stickers. Då ska vi bara ta oss ut därifrån. Mm.
Jag minns inte vilken det var. Jag vet inte vad var den heter, den där wiren. Okej. Ja. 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 Okej. Okej. Please. All right. What? Oh, come on. Okej. Den här finns, så det är inga konstigheter. Så, då ska vi se. Det är en sticker. Här är en sticker. Den klar. Gain access to Penthouse floor. What? Huh? What? Please. Wow. I. Yes. What? Rad. Okay. Yeah. Last minute. Två trophies kvar. Cool. Good show. Kim. Huh? Yes. Så. Två trophies kvar. Vi ska ta och sno en sticker.
här inne. Så. Har jag alla stickers. Två sakerna som är kvar är på nästa bana. Det är också sista banan, så vi närmar oss slutet. Vinna tillbaka pengarna, har jag för mig det man ska göra. Nu är vi snart klara med detta. Du borde ha gjort allting nu, så du borde bara vara gå till Stamp Collector och så Cheese Girl. Cheese Dude. Springer. Okej. Var är där? Så. Yikes. Yes. What?
Så, där borde vara platinum. Jajamän. GG, exakt. Tack så mycket. Save and quit. Så. 8% av de som har spelat spelet har tagit platinum. Men det är typ nästan inga. Inga som har spelat det här spelet. 13 stycken har jag på min lista. Det kanske är några fler. Jag kan kolla en annan. Uh, 26 stycken har spelat. Ja, det är nysläppt, ganska nysläppt på PlayStation i alla fall. Så det är väl inte så där superbra heller, eller ja, det är inte så många som köper det. Men nu har vi tagit oss i mål i det i alla fall. Det är gött. Så då ska vi till och börja med ett nytt spel här. Efter lunch. Nej, exakt. Inget som tilltalar alla det här. Så att nästa spel kommer att bli något Vampire Survivors-ish. Jag har varit sugen på att spela Vampire Survivors länge. Men det finns ju inte till PlayStation. Så jag har bara hittat 5 stycken spel som är sagt att det ska vara typ liknande. Eller ja, samma tema. Och se vilket det är som vinner. Men vi har kollat det efter lunch. Jag ska hämta ut lite paket också, hade jag tänkt mig. Så jag cyklar snabbt till posten och hämtar ut paket. Så kommer jag hem igen. Ja, jag har hört att det ska vara jätte beroende framkallande hivan. Men det finns ju tyvärr inte på PlayStation, så att vi ska spela någonting som sägs ska vara likt eller i samma tema som det i alla fall, som finns på PlayStation. Tjena, Hivan. Vad var det du spelade igår förresten? Jag var lite upptagen så jag kunde inte riktigt skriva i chatten. Var det någon Daggerfall remake eller remaster eller någon Daggerfall Unity, var det okej? Okay. Ja, exakt. Jag såg ju att det såg ut som Daggerfall, fast det är typ modern motor, eller vad man ska säga. Men det måste väl vara något privat projekt, eller vad säger man, något hobbyprojekt, menar jag. Kan man inte vara, det är väl inget officiellt Daggerfall Unity. Ja, det är så sjukt stort Daggerfall. Jag spelade mycket när jag var liten. Tog mig aldrig i mål. Men jag sprang runt i massa grottor och höll på. Ah, okej. Nice. All right. Ja.
Jag ska ta lunch nu i alla fall. Så att det blir ett litet avbrott här. Men tack för att ni har hängt här och lurkat och sett mig komma i mål i The Big Con i alla fall. Någonting Vampire Survivors liknande efter lunch i alla fall. Smaklig spis, detsamma. Ciao. Glenn Guardian, Tishan. För mig. Eller... represent. Valhalla.